Jag tror vi behåller ljuset på nu. Det syns ju bra på bild, men jag tror att jag tänkte se er också lite under det här passet. Jag vet att det börjar bli sent på dagen och när fikan sitter ju som en smäck nu i magen kanske. Men jag kommer behöva lite uppmärksamhet en liten stund här. Och anledningen till det är att jag tänkte att vi på slutet av det här passet då ska uppfinna någon slags digital tjänst tillsammans. Jag tänkte många smarta människor här som har olika infallsvinklar på det här med naturguidning och så. Som, förhoppningsvis kan vi hjälpas åt lite. Men jag tänkte börja med att ge lite inspiration förhoppningsvis och kanske information också. Och temat kommer vara när och hur mobilen i naturen. Jag ska berätta lite om var jag kommer från. Först, jag jobbar på Infab Vitamin. Jag sitter i Malmö, vi har kontor i Helsingborg och Karlskrona också. Vi är 30 anställda, omsätter 30 miljoner ungefär. Och är specialister på offentlig och digital kommunikation. Så våra kunder är offentliga verksamheter, myndigheter, kommun, stat och företag också såklart. Men vi har ett ganska specialiserat fokus. Vi är vana vid att hantera skattepengar och vet liksom de begränsningar som det innebär att sitta med relativt små budgetar och försöka åstadkomma storverk. Och ha en egen kartavdelning. Mycket duktiga på turistguider och riva av kartor och den tryckta delen av destinationsutveckling och turism. Men vi har också då appar och digitala skyltar och webblösningar och den typen av tjänster under samma tak. Så det är ett unikt erbjudande skulle jag påstå. Och jag tänkte ta några exempel, bara kort nämna. Astrid Lindgrens Värld till exempel är en kund som vi jobbar med idag. Där vi har en app som är en guide-app man laddar ner. Den finns på Android och iPhone. Och det finns också då en webbtjänst i bakgrunden. Så egentligen är ju appen en ganska begränsad beskrivning av det man ser på sin telefon idag. Jag kommer återkomma lite till teknik, men här handlar det om en webbtjänst som sen förser appar med information. Och sen har vi mer traditionella uppdrag. Hissö strövområde i Karlskrona. Det är en karta där man ser bussförbindelser. Man ser intressepunkter i terrängen då, men en papperskarta. Samma med kulturmiljöer i Haninge. Där vi då har gjort en prisad karta som visar olika typer av kulturmiljöer. Och Hallandsleden är ett annat exempel. Vi har Ängelholms kommun, vet jag idag. Det finns intressenter från dem. Från näringslivet i Ängelholm kommer från app till våren. Och det är vi som tar fram den också. Som en del av ett större koncept då, där man kan uppdatera sin information. Om man suger in information från det som heter Citybreak-systemet. Om man är involverade i det, som har en massa intresseinformation eller information om intressepunkter. Så det kopplas till vårt system och man behöver bara fylla i informationen på ett ställe. Jag vet att vi pratade om det innan här också. Det är ju inte så himla kul att fylla i samma information på flera ställen. Så vi har försökt ta ett användarperspektiv både för den som ska sköta informationen. Vi vet själva att det är lätt att starta upp saker och svårt att hålla det uppdaterat. Den som ska använda det ska också då helst inte överlastas av en massa information. Men det här med när då kommer vi in på. När mobilen i naturen. Såklart en skala mellan alltid och aldrig. Och många infallsvinklar på det såklart. Vem man frågar beror såklart på. Är man teknikvänlig så kanske man tenderar åt alltid hållet. Försöker hitta Everytrail och försöker hitta den typen av appar som kräver lite mer av användaren, men som kanske också ger mer tillbaka till min upplevelse då. Och är man en aldrig person så kanske man storknar redan vid QR-kod, om någon säger QR-kod eller robotsby. Jag tror det var någon som sa förra året på seminariet här också. Då tycker man det är jobbigt att bara ta till sig och kommer inte längre än så. Men jag har försökt att bryta ner det här då, så att vi kör några argument för alltid. När alltid. Och jag tänkte börja med vad är det jag ser. Och där har vi sett ett exempel här med augmented reality. Det finns ju såklart andra exempel. Appen eller telefonen då. Mobilen. Kan ju vara en platta idag också. Vet ju var jag är någonstans. Det vet man ju inte när man har en papperskarta framför sig. Är man som jag då har ganska dåligt lokalsinne dessutom så är man ju borta när kartan börjar och det är dessutom färgblind, så är det färgade prickar då på kartan så är man ju ännu mer borta. Och så står det i nummerordning i kartlegenden och så letar man då nummer 4
Och sen ska jag in på kartan på nummer 4, grön. Och så i bästa fall hittar man den. Och då vet man inte var man själv är. Och så börjar man om då. Men mobilen och plattan vet ju var jag är någonstans. Så då kan jag också få hjälp med vad det är jag ser. Och när jag vet det, vad det är jag tittar på just nu. Står jag i Skånes djurpark. Vi har gjort deras app då. Så vet jag, står jag framför vildsvinshängnet. Så kan jag få mer information om vildsvinen. Eftersom den vet var jag är någonstans. Den vet att närmsta är vildsvinen. Och när jag är där så kan jag också få reda på vad som finns i närheten. Och där kan det vara anledning att vara lite kritisk till de traditionella upplevelserna då av vad som finns i närheten. En traditionell guide idag är ju en karta egentligen. Tittar jag på kartan så ser jag att jag är här. Okej, jag ser att såklart ser jag att vad som finns i närheten på kartan. Men man har ju andra uttryckssätt man kan ta till sig på sin mobil. Till exempel en lista. Det är ju lite underskattat skulle jag säga att presentera information i listor. Om jag är på en viss plats och visar andra platser som ligger i närheten i en lista så ser jag också om de är sorterade på avstånd till exempel eller någon annan sortering så kan jag lätt ta till mig information utan att behöva anstränga min kognition allt för mycket då och försöka tolka en karta och de här plupparna och tränga in en massa information på liten yta. Så vad som finns i närheten skulle ju mycket väl kunna vara en lista. Och det är något vi har jobbat med då, att växla mellan karta och lista på ett enkelt sätt. Oavsett vilken typ av teknik man använder så är det en rekommendation då, att man gör det lätt för användaren. Att man har ju olika sätt att ta till sig information också. Att man gör det lätt för slutanvändaren då, att presentera informationen på det sättet som passar bäst. Och är man inne på det här med vad finns i närheten så är det klart att vart vi ska härnäst också kan vara intressant. Då. Om man gör en vandring till exempel längs en led så är det kanske inte så svårt att man följer leden. Men det kan ju vara så att man utforskar ett område. Man vet inte, man går omkring i en borgruin eller i ett strövområde. Och man behöver inte följa snitslad väg. Då kan jag också ta ställning till vart ska vi härnäst. Det finns något intressant här borta. Eller det är sälmatning om 10 minuter, 250 meter ditåt. Ja, det borde vi passa på att ta in nu när vi ändå är här. Då går jag ditåt. Så vad ska vi ha nästa är också en sån alltid fråga. Men det är inte bara en GPS i de här finurliga apparaterna man har i fickan. Utan det finns ju en klocka också. Och vet man vad klockan är så kan man ju ta reda på vad som händer just nu. Och i naturen kanske det är mer längre cykler. Men i mitt fall så kan det då handla om sälmatning till exempel. Eller att Pippi är vill och villekulla. Fast det är ingens värld. Eller att det är tågrån på High Chaparral. Just nu. Det är det hela tiden verkar som. Jag vet inte. Men vad händer nu? Den är ganska ögonöppnad när man börjar tänka på det perspektivet. Att man har en smart multimedia uppspelare och även kommunikationsverktyg i fickan som vet var man är någonstans och vet vad klockan är. Så börjar man kunna se tjänster som är smartare än de vi ser idag, tänker jag. Och här är ett annat perspektiv då. Vad hände här på den här platsen förr? Där man i historiska lager kan beta sig bakåt då på en plats och gå på en kulturvandring som egentligen inte är möjlig med en papperskarta för att du kan växla lager snabbt också. Vi såg ett exempel med augmented reality, men det kan lika gärna vara på den här platsen hände där förr. Det kan vara ett narrativ som spelas upp eller berättelser från personer som spelas upp då. Och ett sätt att bevara det, anknyttet lite till din generationsfråga som ställdes här innan med hur kan vi paketera den gamla informationen och möta en ny målgrupp också. Så tidsperspektivet är viktigt, det vill jag gärna att ni tar med er. Och ser man de här samlat, de här punkterna, så är det klart att kontext kanske sammanfattar dem. Mobilen vet var jag är någonstans, den vet var klockan är. Den vet ju lite mer också. Vi kan komma tillbaka till det i slutet om vi ska uppfinna något nytt. Den vet ju faktiskt ganska mycket om mig själv också. Så den kontexten kanske man inte ska glömma. Och det tror jag är nästa. Om vi ska bjuda på en framtidsvision här, så är det tjänster som utnyttjar kunskapen om vem jag är. Och presenterar information kring det. Är ju väldigt, väldigt intressanta. Det finns ett antal sådana. Google håller såklart på med detta och försöker samla in så mycket information som möjligt. Det presenteras, har man en modern Android-telefon idag så har man Google Now till exempel. Som presenterar, när jag är på väg hem från jobbet så får jag mina föreslagna kollektivtrafikslinjer. Automatiskt presenterar det. Och kan bestämma utifrån det när jag ska ta min buss hem då. Och kör jag bil så får jag trafikstockning och så vidare. Och är jag på en ny plats så kan jag få vädret och den typen av smarta tjänster.
Spel och utmaningar, jag har varit inne på det lite tidigare. Här springer ju pengarna iväg om man ska göra detta på ett bra sätt. Och problemet både med appar och spel och utmaningar är ofta att referensen människor har då, de som ska använda det här, är både Facebook och alltså Facebook-appen, Facebook-webbtjänsten, som är hundratals ingenjörer sitter och jobbar med varje dag. Helt orimligt att man ska göra det själv. Och jämför man med spel så tittar man på Far Cry och de här first person shooters som ungdomar spelar idag. Man springer omkring på nätet i 3D-miljöer och då är man ju också borta. Miljardproduktioner egentligen då som man inte kan konkurrera med. Kokar man ner det till någon enklare lösning så hamnar man ofta på tipsrundnivå då. Men vi kan få nöja oss med det. Vi får nöja oss med det så länge, men fördelen med allt det här då, vi har, någon har varit inne på det tidigare också, att det här abstraktionsgraden på det här ökar, så att i webbens barndom var man tvungen att kunna knacka HTML-kod för att göra en webbsida. Det är ju ingen som håller på med det idag med de specialister. På samma sätt så går det idag att dels använda färdiga produkter som finns att ladda ner, Everytrail är ett sånt exempel, men också utvecklingsverktygen blir mer och mer hög nu, så att jag kan med begränsad kunskap lägga upp ny information och skapa utmaningar och spel. Antingen som en färdig plattform eller som en ny utveckling då. Så titta lite på Allrig-sidan också. Sånt som i alla fall i mitt tycke då gör det svårt att motivera mobilappar. Eller mobila tjänster, mobilen i naturen. Kataloger är någonting jag är väldigt allergisk mot. Det är lätt att göra en mobilapp idag som bara innehåller information i katalogform egentligen. Kategorier med information. Är jag på en ny plats så får jag information om badplatser, restauranger, kaféer, museer i sina respektive kategorier. Men det man inte tar hjälp av är egentligen alla de här alltid-faktorerna. Vem är jag? Var är jag någonstans? Hur mycket är klockan? Är det öppet just nu? Allt det försvinner i den här katalogen, utan det är bara en lista på badplatser egentligen. Vilket inte ger mig så mycket. Jag måste vara väldigt aktiv som användare för att få del av någon vettig information. Det här har ni sett själv. Alltså, vem gillar hand upp och läsa långa texter på mobilen? Inte jättemånga. Det är ju mardröm. Och någonting man måste ha med sig. Och långa texter i det här fallet är ju längre än 3 centimeter, det får säga. Längre än 3 centimeter text så är det borta. Kan vi vara överens om det? Ja. Och det är ju jättesvårt, speciellt när någon skribent ska skriva och det ska bli bra. Man kanske har kort tid på sig, det vet ju alla att det tar längre tid att skriva en kort text än att skriva en lång. Men det här är ju någonting som avskräcker. Man behöver inte gå längre än till sig själv för att förstå den, tror jag. Små detaljer, nu menar jag inte egentligen kunskapsmässigt utan snarare på skärmen då. Det är en väldigt liten skärm till att börja med, även plattor, surfplattor man tar med sig. Väger man in solljus och allt sånt i den kalkylen så är det omöjligt att ta till sig information som är för detaljerad. Och var hamnar man då? Jo, stora tydliga knappar och så här. Och det är ju kanske där vi är. Vi får inse begränsningarna i det här formatet. Man kan inte göra lösningar som är allt för snygga då, eller påkostade och ser bara ut i skärmdumpar i en PowerPoint, utan minska antalet knappar på skärmen. Det handlar också om kognitiv belastning då för användaren. Vår vision har hela tiden varit att om jag ska göra ett sånt här system som man ska ha med sig i fickan, ska man också kunna plocka upp det, använda det och så lägga undan det igen. Kan man ha den i bakhuvudet när man gör något nytt? Om man tar upp den och det är 5 alternativ, det börjar bli jobbigt. 7 då är vi helt borta. Då måste man tolka det. Varje gång du tar upp mobilen så måste du tolka det som står på skärmen. 3 kanske är någonting att sikta efter. Och hur skapar man sådana lösningar? Gör man det i grupp? Eller gör man det med en Steve Jobs-vision där en person sätter tonen och väldigt tydligt säger att här får det inte finnas något mer än detta? Och hur sköter man det över tid? Det är stora utmaningar. Lätt att sjösätta någonting som är enkelt. Och sen byggs det på och så ska vi inte ha in en tipsrunda också. Ska vi inte ha, det här borde vi lägga upp första sidan och så kommer chefen och säger att det här måste vara med. Och så ska vi ha erbjudanden för det är viktigt för då tjänar vi pengar, då kan vi sälja annonser. Och samarbeta med näringslivet. Plötsligt har vi en ganska omfattande lösning då. Så små detaljer försöker vi vara allergiska mot. Inmatning, nu menar jag egentligen textinmatning. Det löses på bättre och bättre sätt. Man kan snart prata med sin mobil på vanlig skånska, jag vill säga. Och den förstår man säger, det tar nu längre tid i och för sig. Snart på svenska.
Och den förstår man sig. Man kan söka redan nu om man vill ha en adress och vill hitta dit med kartprogram och så här, så kan man ju säga adressen, Naturum Kristianstad, och få en vägbeskrivning. Men att skriva in text på en mobil, fylla i sitt kreditkortsnummer med Skånetrafikens app eller registrera sig för SL-biljetter och så här, är ingen jätterolig grej. Oavsett om det är app eller webbtjänst. Och tangentbordet, autocorrect och allt det här som hänger med det. Har ni frågor? Vi tar det sen. Vi ska prata med varandra lite till sen. Hur gör man då bra webbtjänster och mobilappar? Det börjar alltid med ett behov. Och det tror jag, det här har ni koll på. Vad är behovet? Vi vill få ut mer människor i naturen. Vi vill att man ska ha en större upplevelse, en bättre upplevelse. Vi vill involvera barnen och familjer tillsammans. Eller vi vill att fler ska upptäcka våra fina naturmiljöer. Målgruppen brukar vara svårare. Det är lätt att säga att vi har en målgrupp. Och det är alla som är män, kvinnor, 0-99 ungefär. Det har visat sig med mobiltjänster att det inte är en särskilt bra idé att rikta sig till alla. På en gång i alla fall. Utan tyvärr är det så då att det bästa vägen framåt, eller tyvärr, men erfarenhetsmässigt så är den bästa vägen framåt att välja en målgrupp som är snävt avgränsad och göra någonting som är riktigt bra för dem. Är det cyklister eller är det ornitologer eller är det vandrare som har teknikintresse? Gör en bra grej för dem. Och då kommer det att sprida sig. Eller så får man ett bra följande i den gruppen. Istället för att säga att nu ska alla ut och vandra Skåneleden. Oavsett om man är 0 eller 99. Om man ska använda vår webbtjänst eller vår app. Eller Everytrail. Det är en nyckelfaktor till framgång. Som är lätt att förbi sig. Lätt att bagatellisera och säga att ja, men vi ska ju nå alla. Vi har ett ansvar också mot regionen. Och att nå ut till alla. Men webbtjänster ska vara tillgängliga och alla ska kunna komma åt dem, men målgruppen ska vara snävt definierad. Och den ska passa dem som hand i handske. Sen handlar det om att prioritera och gallra funktioner. Man hamnar alltid i en lång önskelista. Vi skulle vilja ha tipsrundan, vi skulle vilja ha GPS-koordinator, guidning och points of interest och så vidare. Men prioritera den listan. Ha känslan för vad som är viktigast och ha det förklarat för sig själv och för leverantör, om man jobbar med en leverantör. Kommer att spara mycket pengar och tråkigheter. Gallra i den listan också. Försöka att testa saker. Börja med ett litet scope. Utveckla det. Lyssna på vad användarna säger. Ta till sig av den informationen då. Men lyssna menar jag också att göra någonting av det. Inte bara lyssna utan försöka anpassa baserat på det man har testat. Min modell är tredelad när man har en budget. Ofta har man en fast budget, man är projektfinansierad till exempel. Inte lägga, som de allra flesta försöker göra, 97% på utveckling av nya funktioner. Ingenting på test, ingenting på utbildning av de som ska vara ambassadörer för tjänsten. Om man sitter i Naturums entré till exempel och tar emot nya gäster. Vet man inte hur den här appen eller webbtjänsten eller digitala tjänsten fungerar då, så är man ingen bra ambassadör. Så jag brukar säga en tredjedel är utveckling, en tredjedel är utbildning och en tredjedel är marknadsföring. Om man har en viss budget. Kanske lite grovt, men så pass viktigt är det om man ska lyckas. Och i mitt huvud i alla fall så är det också ett lättare sätt att motivera kostnaden per kontakt. Om man säger att det är 1000 människor som laddar ner vår tjänst eller använder vår tjänst. Så är det ju då är det en ganska dyr kontaktkostnad med en relativt stor budget. Men man har åtminstone en större möjlighet att nå ännu fler då genom att lägga en viss del av budgeten på marknadsföring och utbildning. Och så vill jag slå ett slag för det långsiktiga perspektivet också. Det är lätt att säga att en tjänst bara ska vara 1.0. Och sen har vi sjösatt den och sen är det bra med det. Men hur irriterad man än blir när appar uppdateras hela tiden i sin telefon, så är det en realitet att förväntningen är att tjänster lever och finns längre än bara 1.0. Man förväntar sig att det här fortsätter att leva och uppdateras kontinuerligt. Antingen med nytt innehåll inför julsäsongen eller inför 2014, 2015 och så vidare. Eller med att själva appen uppdaterar sig. Så ett långsiktigt förhållningssätt. Kan man inte uppfylla det så är det här ingen bra lösning. Så enkelt är det.
Så det är inte, mobilt är inte för alla. Det kostar ganska mycket pengar och att vara inne i det långa loppet här helt enkelt. Tillgänglighet. Många som har begränsad budget ser ju mellan fingrarna här. Tillgänglighet i bemärkelsen, hur är det med hörselskadade, synskadade, handikappade i andra former då. Och att göra innehållet och själva tjänsten tillgängligt är en stor utmaning. Speciellt i mobilen. För bara själva det hårdvaruformatet är inte anpassat för alla då. Och då behöver man någon partner som klarar det. Och man behöver också en del av budgeten avsatt till att göra det tillgängligt. På bekostnad förmodligen av omfattningen på innehåll och så vidare. Så att det är en uppmaning som ur egen erfarenhet är väldigt svår att hålla. Men att försöka ha med det i beräkningen i alla fall och att förhålla sig till det. Och jag har inte pratat så himla mycket om tekniken, men jag tänkte ta några saker som är viktiga att ha ett förhållningssätt till. Då. Och vi har varit inne på online-offline-funktioner tidigare. Vad måste finnas online, eller rätt sagt, vad måste finnas offline? Online är inte så himla svårt idag. Det är lätt att göra en responsiv webb idag och få ut det till många. Men är man i Skånes djurpark så är det ingen mobiltäckning till exempel. Så att första parametern där var egentligen vi måste ha en app som fungerar offline. Och hur får man det? Så att det är en viktig teknikfaktor. Det är mer vanligt än man tror att man har begränsad mobiltäckning. Och hur entusiastisk man än är inför den här ljudguiden när jag står ute och ska lyssna på den. Nu funkar säkert linjärundan klockrent här, men när jag står och ska lyssna och det fungerar inte. Det är ju ingen bra upplevelse. Och där är ofta idag lösningen att vara i appform, att ladda ner innehållet till appen när man har bra wifi till exempel. Och det är en sån sak som vår tjänst då har utgått ifrån egentligen, att den är gjord för att synka innehåll mellan mobilen och internet. Så att allt innehåll kan testa att ladda ner till Digens Världs app till exempel till telefon. Och ser också att allt innehåll efter den första nedladdningen så har man allt tillgängligt offline. Vare sig det är ljud eller bilder eller texter och kartan också då. Intressepunkter, händelser och annan information då, öppettid och så här. Och det anknyter till det här. Det finns ju en mellanväg här. Jag vet inte om ni har talat om hybridappar, men man kan bygga en app som har alla de här fördelarna med att ladda ner information, ha den tillgänglig offline, men sen kan själva innehållet vara en webbsida. Och då blir det ju någon slags hybrid, så att appen fungerar, är den uppkopplad så är den i princip som en webbsida. Men har du till exempel loggat in så kan appen spara din inloggningsinformation så du slipper göra det nästa gång. Men är man bara en app så måste du kanske programmera en massa appprogrammering som är jättedyrt. Och att man istället då plockar in webben i appen gör det billigare. Och det är ett sätt att hålla ner kostnader. Det finns kompromisser med detta då. Att det finns många stora appar som har gjort den resan, Facebook, LinkedIn, som började göra webblösningar i appform eller hybridappar och som sen har gått tillbaka till bara göra appar. För att det är inte riktigt lika responsivt eller snappy då i sin, det svarar inte lika snabbt när man rör gränssnittet, vilket är en, om än tråkig, men det är i alla fall en stötesten att användarna accepterar inte det idag. Kraven är som sagt höga och referensobjekten är Facebook-appen och andra appar som man använder dagligen. Sen har vi hört en massa teknikkoder här då, QR-koder och NFC har vi inte kanske nämnt idag. Men det är ju närfältskommunikation, ja. Near-field communications. Ett sätt att tillgängliggöra information. Alla mobiler har inte stöd för det idag, så det har inte spritt sig så snabbt som man trodde för något år sedan. Men augmented reality är en annan. Jag vet inte om det är någon mer än jag här då, men hand upp i så fall, som tycker det är lite jobbigt med alla de här koderna. Ingen mer än jag. Okej. Okay. Men det, nej, för det är ju bara att köpa det läget också. Att det är lätt att få entusiasmera sig inför QR-koder, NFC, augmented reality och hitta liksom sitt... Och det är så fantastiskt så jag kan få ut det här och det är bara att scanna den här koden, tänker man då i sin egen iver. Men för den som aldrig har använt en QR-kod och scanna och lyssna på ett ljudklipp,
det är en lång resa att göra. Jag gillar mycket mer Latana Vox till exempel. Möjligheten att koppla upp sig på ett wifi, kommer till startsidan som är guiden egentligen. Färdigt. Men ska jag scanna en kod innan eller ska jag toucha någonting med min telefon eller ska jag se något objekt genom min kameralins så här? Det är inte vårt naturliga beteende, vågar jag påstå, än så länge. Ungdomar kanske, men inte ens ungdomar. Scannar särskilt många QR-koder. Tittar man efter människor som använder augmented reality idag så är det inte jättemånga. Och det finns säkert någon anledning kognitiv till det. Sen är det bra att testa och så här, men man ska nog inte stirra sig blind på de här. Bara för att det är buzzword så är det lätt att man hakar på tåget liksom. Och man tycker att det är så lätt för man själv har förstått egentligen att poletten trillat ner. Att just det är bara kamera eller QR-läsaren i min telefon och sen scannar den här koden. Så lätt är det. Kolla, nu har jag ljudguiden i min telefon. Men det är några kognitiva steg innan det som man bortser från. Som inte är självklara. Och som kräver att man är väldigt driven som besökare och mottagare av den här informationen. Om man ska få det till sig. Jag måste vara väldigt sugen på att få den här ljudguiden om jag ska plocka upp min QR-kodsläsare. Scanna en QR-kod som är bakom ett buckligt plastfilter kanske då. Som var på Zoo i Köpenhamn och skulle få information om vad som hände idag. Ja, det finns en tröskel där som man inte ska bortse från. Och sen sista punkten här då. Juridik, innehåll och kod. Jag har inte sagt det än, men jag är jurist i botten. Vi slår ett litet slag för det att man bör ha koll. När man utvecklar tjänster så är det lätt att bortse från vem äger innehållet och vem äger tjänsten. Där har man som beställare rätt att ställa krav och det är också, oavsett om man är beställare eller inte, viktigt att ha koll på det. För det är en tickande bomb idag på App Store och på Google Play. Allt innehåll som publiceras utan att man har rätt till bilderna till exempel. Har vi rätt att sprida de här fotografierna som jag köpt in av en fotograf på 90-talet via appar till exempel? Lätt att bortse från, men dyrt när man upptäcker att man har spridit 170 bilder som man inte hade rättighet till. Potentiellt tickande bomb. Nu har vi inte så mycket tid kvar. Så mobilen i naturen 2015 eller 2017 eller 2020. Det får bli ett tankeexperiment från min sida då att det här är sista bilden egentligen. Kan vi komma med någon tanke framåt här? Så ska jag bara ge koppla tillbaka till det jag sa innan om kontext. Vad är nästa stora grej med kontext som kommer att vara en killer app för mobilen i naturen 2015 eller 2017? När mobilen vet mer om vem jag är. Kanske om jag är ute med min familj eller om jag är själv eller om jag är med kompisar. Och var jag är någonstans. Och vad klockan är och vad som är öppet och så här. Kanske i naturen är det mest öppet. Naturen är alltid öppen, det är en bra grej. Är det någon som har något förslag? Svårt att få fram det nu kanske. Men det väcker förhoppningsvis en del tankar. Ja. Frågan är, vill man göra så att telefonen vet allt om en själv? Nej, men man kanske kan bjuda på saker. Jag tänker att... Det diskuteras ju mycket om det här. Ja. Säkerhet och integritet och så vidare. Ja. Men säg så här då, ett annat exempel från tidningsvärlden. De har ju problem med att ha sina målgrupper kvar och gå över till mobilweb och så här istället. Om jag går in på Sydsvenskans första sida idag så får jag samma första sida som du får. Men du är ju jätteintresserad av sport. Jag är helt ointresserad av sport. Men att vi då får samma sida, det är ju helt tokigt egentligen. Så det jag menar är att vägen framåt kommer ju vara att det räcker kanske att säga att jag är här på familjeutflykt i Skrylle. Vad får jag då för tips? Liksom? Eller vad ska jag besöka som familj med små barn eller med stora barn? Och motsvarande som man får på Tivoli då, att vissa aktiviteter är inte lämpliga om jag är 1,30 och under. Den typen av enkla svar på frågor. Jag kanske bara måste säga vad jag är intresserad av. Eller berätta lite enkelt. Jag behöver inte koppla det till Facebook eller andra Google då, som vet en massa intima saker om vem jag mejlar med och så. Så ja. NSA vet ju allt också. Snart Säpo också. De ska göra nästa. Ja, vad bra det. Ja. Tack så mycket. Tack själv. Ja.